Ja, ni är återigen välkomna till ett nytt program. Och idag så tänkte jag göra en gammal fin klassisk rätt som slog i en gammal kokbok som alla kockar använde förr i världen, heter Blunken. En fläskorätt på mitt sätt, det kallades i Blunken Esterházy, en gammal fin ungersk familj. Och naturligtvis då har vi paprika. Och jag har varit hos min kompis Larry och köpt riktiga fläskkotletter. Stora, fina, de här ska nu bräseras. Lite fett på. De är tagen ungefär där entrecoten sitter. Och de här är fantastiskt fina. Så nu ska jag panera dem lite grann så här. I en blandning jag har av mjöl, salt och paprikapulver. Så där. Och sen så ska de brynas i min fina franska gryta. Och sen har jag skurit till här fina grönsaker som vi ska ha. Tomat, lite grädde, lite gräddfil. Vi får den här härlig syra. Och panera väl så här så att de verkligen... Och det här gör ju också då att såsen tjocknar lite grann, va? Börja med olja. Så. Lagom. Här har jag jättefina tomater där. Krossade tomater tycker jag är bra. Och min pepparkvarn är beredd. Och jag ska gå och tvätta med fingrarna lite grann. För jag fick lite mjöl på fingrarna här. Så, till den här rätten då så är det alldeles utmärkt att servera pressad potatis till. Även ris naturligtvis. Kanske någon form av pasta. Ta lite smör i också, förutom oljan. Lite grann så där. Så, titta så gott det fräser. Så, det blir bra. Det räcker. Så. Och det är som vanligt när man kör det här. Lite olja. Lite smör. Och när smöret tystnar, då är det dags att lägga i. Sådana här grytor ska ni skaffa er. Man kan laga fantastiskt mycket god mat i de här grytorna. Helt underbart att jobba med. Då gör jag så att jag tar en sån här stekgaffel. Så slipper jag bli mjölig på fingrarna. Vi har mjölat på dem här ordentligt lite grann. Eller nu ska jag bryna på dem här rättare sagt lite grann så att jag får dem så där fina som jag vill ha dem. Det här är så här nu. Att man behöver inte ha så här stora kotletter, men jag vet att det här blir så gott när det är färdigt. Nu ska de bräseras och de blir alldeles möra. Så att jag tycker det går åt lite kotlett så här. Alltså den här storleken, 200 gram ungefär, det är ju man käkar ganska mycket ben också. Så att, men man kan göra det också på mindre, då kan man ju ta två stycken kotletter om man vill. Men försök att leta efter de här antikotterna som är en liten fettrand på. För att då blir de inte så torra. Och de som är längst bak, där filén sitter, då, det är väldigt garanterat torra fläskkotletter. Och det är väl inte så roligt. Ja, jag sitter där på min stol på grund av att jag har en liten förskjutning där bak i ryggen. Så jag har lite ont i ryggen. Men laga mat kan jag ändå. Och det är så här, när jag säger det här med entrecote. Alltså, det är ju så här. Det är ju en del. Det finns ju på lamm. Lammentrecote, kalventrecote, fläskentrecote naturligtvis. Det är själva biten där på ryggen. Efter halsen. Och sen så kommer det längre ner då mot fläskkaren där. Och det är den biten man ska försöka välja när man väljer fläskkotlett. För då får man den här fina, lite marmorerat lite grann. Och då blir den, då är den som mörast. Kotletten. Tar man grishalsen till den här rätten, det är underbart att grilla. Men tar man det till den här så blir det lite fett, va. Så att det här är toppen. Nu vänder vi. Så,
Om någon nu undrar varför jag inte har saltat på de här, då är det så här att jag har i det mjölet jag panerar dem i. Där ligger alltså paprika, mjöl och salt. Så allting ligger det där i. Det är därför jag inte saltar på dem. Sen kan jag ju salta, för det här ska ju bli en underbar sås till det här också. Så, då ska jag göra så här att jag tar bort lite grann av det här fettet. Sådär. Så lägger jag i grönsakerna. Fräser på dem lite grann. Så. Då fräser jag grönsakerna i resten här. Underbart grönsaker. Man skär snyggt så här. Det ser jättetrevligt ut när man gör det. Så. Då tar vi dem. Då tar jag i tomatröran där. Så ska vi ha lite vitt vin. Så där. Börjar såsen skramla omkring här nu. Så där. Så. Sen ska fläskkotletterna gå i här nu. Är det tänkt? Det passar precis den här grytan för 4 stycken. Så. Så där. Då ska jag ta lite grann i min pepparkvarn. Strö över här. Nymalt, naturligtvis. Svartpeppar och vitpeppar, så här. Så. Nu ska det här puttra ungefär. Vad ska vi säga? 25 minuter kanske. Locket på. Så, då är det bara att vänta. Kan man göra någonting annat under tiden? Kan man duka och greja och kanske skala sin potatis eller vad man nu gör. Det blir fint det där. Så där, då ska vi se på våra kotletter. Titta ner här med kameran nu. Så, och så vänder jag på dem lite grann så här. Så där. Och känns i stort sett färdiga. Så jag ska bara ge dem någon liten stund till här under lock. Sen ska jag tillreda såsen. Så. Titta. Nu så. Vi lyfter upp de här, förstår ni. Nu är de färdiga. Och de har fått sin omgång här. Såsen är mustig och kraftig. Så. Då kör jag i grädden. Här. Så. Och gräddfilen. Så. Det ser säkert gott ut. En riktigt fin sås blir det. Behöver inte reda den, det reder sig självt. Helt otroligt. Ska jag se bara att jag har fått den rätta syran som jag vill ha utav gräddfilen där. Så, kanske lite salta till får vi ha. Måste ha mera salt får jag. Det var väldigt lite salt det här. Så. Då tar vi en ny sked. Vi ska inte låta klagomuren gå igång nu, utan nu tar vi en ny sked där, ska vi se. Ja, vad skillnad det. Ska inte koka för länge heller, för då kokar ju grönsakerna sönder. Och det vill vi inte, va?
Jättegott. Då ska vi be att få en tallrik. Och här är bara smaken från de här ljuvliga kotletterna som ligger i här. Och jag ska skära en sen så ska ni få se hur saftigt och gott det här blir. Det är så gott så vi kör guldkant idag på tallrikarna här. Så. Oj, passar precis där. Här kokar det. Det är nämligen så här att jag håller på att koka en jättefin fiskbuljong. Och som jag ska använda till en fiskgratäng som jag har utlovat att jag ska göra sen. Och då låter jag först fiskbenen koka upp i vatten. Så kan jag skumma. Och sen då efter en stund så lägger jag i grönsakerna. Men jag skummar först, låter det koka upp, skummar sen. Då var det fläskkotletter. Nu kör vi det. Så. Och jag har ju gott om grönsaker där, va? Och gott om sås. Så jag lägger upp det så här. Så där. Då kan jag lägga lite finhackad persilja på här naturligtvis. Eller lite finskuren gräslök. Så hade jag fått ändå mer färg på det. Men det här är supergott. Titta nu så mörar de är dessutom. I och med att jag har valt köttet från rätt ställe. Och så ska jag smaka på det här nu. Kan man ju också lägga en liten fin sked utav gräddfil ovanpå här också. Titta. Saftigt. Fint. Glöm inte att prenumerera. Så kommer ni få se nästa gång. Tror jag. Kommer det att bli fiskgratäng. Gratinerad slätfar. Det är någonting att vänta på ska jag säga. Tack för idag. Hej då.